Det här kunde vara ett rum hos vilken liten pojke som helst. Men nu råkar det vara så att just i det här rummet bor en pojke som heter Christopher Robin. Som alla små pojkar har Christopher Robin många leksaker. Han och leksakerna lever tillsammans i en underbar sagovärld. Pojkens bästa vän är en björn som heter Nalle Puh. Det inträffade precis i den här stora skogen. I den här skogens gröna snår. Christopher nu, och där finns en nu hans barndomsår. Han leker precis som du. Med åsnan han är en nära vän, med kängu och lille ru, med nasse, kaninen och ugglan ju. Men bästis med vår Nalle Puh. Min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalles mage den är rund och runda är hans ben. Ja, min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalle är så rar och mjuk och len. Min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalles mage den är rund och runda är hans ben. Ja, min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalle är så rar och mjuk och len.